Robin Bengtsson och Sigrid Bengtsson dansade samtidigt i Let's Dance 2019. Idag är de ett par. Nu avslöjar Robin i en intervju med P4 Extra hur länge som han och Sigrid höll relationen hemlig. I början av 2019 tog det slut mellan Sigrid Bengtsson och Samir Badran dagen jag inte ville eller trodde skulle komma. Den kom. Samir har valt att göra slut, skrev hon då. Därefter började nya kärleksrykten att florera och hon parades ihop med förre Mellovinnaren Robin Bengtsson. I våras tävlade nämligen de två ihop i TV4-programmet Let's Dance. Sedan dess har hemlighetsmakeriet varit påtagligt. Men på julafton valde Sigrid att göra relationen offentlig. Något du kan läsa mer om här. Nu öppnar Robin upp sig om hur länge han och Sigrid höll relationen dold för allmänheten. Vi fortsatte att ses efter att Let's Dance var slut. Vi ville inte sluta med det. Men sen vet jag inte när vi började dejta. Det var någon gång i slutet av Let's Dance. Vi höll det hemligt för det var så mycket snack och vi ville bara få ha det för oss själva. Sen var det nog ganska många som såg igenom det, men inte alla. På något sätt ville vi ha den här första tiden själva och bara njuta av att vara kära, utan att alla tittade på. Avslutningsvis så menar Robin att det var jobbigt på ett sätt att hålla kärleken hemlig, men att det var lite spännande också. Den manliga artisten är just nu aktuell med sin medverkan i Melodifestivalen 2020. Han kommer att uppträda under första deltävlingen den 1 februari i Linköping med låten Takta av chans.